Jo, så här långt så kan jag i alla fall konstatera att ovädret vidare är ett sånt här nyponsoppe oväder. Det är liksom vitt och fint och sådär när man sitter ute och, eller inne och tittar ut. Men det är liksom inte ens barn vill åka pulka. Det är bara blött och trist. Här i Malmö så blåser det inte särskilt mycket just nu, inte i centrala i alla fall, men framåt eftermiddagen så kommer det bli betydligt mer. Däremot om man ska ge sig ut på Öresundsbron så får man se upp på vindkänsliga fordon, varnas redan nu för att köra dit ut. Du nämnde ju där både klass 2-varningarna i framförallt Halland och Västra Kronoberg, men även klass 1 över Skåne, Blekinge och Östra Kronoberg. Den stora skillnaden på de varningarna just idag är egentligen mängden snö. Just i Halland så väntas det komma 10-15 centimeter bara under dagen idag. I Skåne och Blekinge och Östra Kronoberg så är siffran istället 5-10 centimeter. Men det är fortfarande för en skånsk vinter i alla fall väldigt mycket snö. Vindstyrkan någonstans strax över 20 meter per sekund. Har inte ställt till det jättemycket i biltrafiken än så länge i alla fall. Bilförarna verkar känna till varningarna och ta det lugnt, i alla fall enligt vad polisen sa för bara en liten stund sedan. Däremot i tågtrafiken så har en del tågsträckor och färjor för den delen fått ställas in så här långt. Och framförallt så handlar det om Halmstad, Värnamo och Jönköping sträckan, alltså en liten bit upp i landet. Här nere så ska tågen än så länge gå som planerat. Mindre färjor, till exempel färjan mellan Landskrona och Ven, har fått ställas in. Det är ganska små färjor som det gungar väldigt mycket på havet just nu. Det är kylingvarning nämligen över Öresund. I övrigt så har det ställt till däremot desto mer för vissa som har blivit av med sin el. Det blir ingen nyponsoppa att värma för i alla fall 446 hushåll i Skåne. Ungefär lika många i Kalmar län. Och sen har ungefär 150-160 hushåll i Halland varit av med sin ström under förmiddagen, men de ska i alla fall ha fått tillbaka den nu så de kan förhoppningsvis njuta av att vara inne en stund.